Välkommen igen, Jurilina Tuvai TV. Tack, tack. Stor heder att du tar dig tid och ställer upp för en intervju. Den här gången gäller det väl den boken som du har blivit mest känd för, Under skorpionens tecken. Och det är nu den tredje upplagan som har precis kommit ur tryckeriet. Och du kanske kan kort berätta innehållet i skorpionens tecken. Ja, boken handlar om kommunismens uppkomst. Ja. Hur en sådan vidrig ideologi som bygger på hat dök upp. Varför blev människor på grund av denna ideologi så hatiska? Ja. Att familjer splittrades. Ja. Att en bror började hata en annan bror och det blev liksom angiveri och sådana saker. Massor av konflikter inom familjen där hustrun kunde inte komma överens med sin man och så vidare. Så att det är beklämmande faktiskt att konstatera, men så var fallet. Det var en så genomtänkt och illvillig ideologi att man hade inte en chans. Det, i teorin låter det som en saga. Alla människor blir lyckliga, de fattiga blir rika och sådär. Det hände aldrig. Utan det var en lögn utan like. Och det var den internationella organiserade brottsligheten som hade tagit över Ryssland. Och man började plundra landet, och det är det som jag berättar då i min bok. Hur man finansierade dessa brottslingar i början. De kallade sig för bolsjeviker, sen kommunister. Och ja, jag kommer fram till att den största olycka vi har blivit drabbade av här på jorden, det är just kommunismen. Ja, ingen annan ideologi har skördat så många offer. Nej, nej. Och boken blev mycket framgångsrik i Estland till exempel. Man tog mycket väl emot den. Ditt hemland egentligen, för just det. Vi blev ju förföljda av kommunisterna. Yes. Oj, det var hemskt alltså. Jag skulle inte rekommendera någon att uppleva kommunismen ens under en timme. Och jag fick lida under kommunismen i 29 år innan jag kastades ut ur landet, helt enkelt. De tvingade mig i landsflykt, och annars hade de gjort upp med mig på något annat sätt. Men eftersom jag hade blivit ett namn inom etermedian, först och främst det var just radion, jag jobbade inom radion, jag gjorde ett mycket populärt popmusikprogram, så då vågade de inte antasta mig fysiskt. Så då använde de andra metoder, kulturell terrorism till exempel, och psykisk terror, hotelser och ryktespridning, precis som man håller på med även här. Det är såna vänsterextrema organisationer som gör jobbet då för storkapitalet utan att de vet om det. Och ja, sen utkom boken även på lettiska och togs mycket bra emot. Ja, vi kan ju visa upp också dessa böcker. Det, här är det den estniska utgåvans tredje upplaga, kan man säga. Vad heter titeln på estniska? Och det heter Skorpion i Mergel då. Och sen på lettiska Zem Skorpiona Zimes. På lettiska, den utkom i Valmiera. Och såklart, boken har utkommit på engelska. Likaså
vid två olika tillfällen och har blivit slutsåld. Så nu är den tredje upplagan på väg. Vilket var första året den kom ut? Det var på estniska? Nej, boken utkom på svenska 1994. Så att originalboken är den svenska första utgåvan. Ja, mycket intressant. Och du har ju blivit oerhört kritiserad, framförallt i Sverige, därför du har modet att nämna om någon av dessa kommunistiska brottslingar har judiskt påbrå. Ja, här kan jag citera en rysk författare, nämligen Vladimir Solouchin, som hade liknande problem. Yeah. Han skrev, och jag citerar honom i min bok också i den här senaste utgåvan. Han skrev, då jag beskrev kommunisternas övergrepp så kallades jag för en rysk författare. Men när jag började skriva om de som förövade alla dessa vidriga övergrepp, så förvandlades jag plötsligt till antisemit. Ja. Och det är helt fel, därför med antisemit menas där man nedvärderar den judiska rasen. Just det. Jag däremot tar fram i min bok hur hederliga judar som var helt normala blev förföljda av fanatiker, politiska fanatiker, rättare sagt av psykopater. Ja, och zionister. Ja, som vi vet så psykopaterna utgör ungefär 1% av världens befolkning. Först och främst i USA, det är 1% av den amerikanska befolkningen är psykopater. Mm. Det har man kunnat konstatera. Så det är en mycket liten minoritet som förtrycker andra människor som vill leva i fred. Och då har jag tagit fram mycket intressanta uppgifter att 1,5 miljon judar dödades under den sovjetiska regimen. Ingen som gråter över dem. Inte ett ord om dem. Jag gråter över dem i min bok. Och jag tar fram vilka som dödade dem. Det var fanatiska, hatiska sionister som hatade alla normala människor. Precis. Oavsett vilka de var. Men först och främst ryssar, eftersom de många bodde där och de ville bli av med regimen. Och du presenterar bara fakta och inga värderingar. Därför just precis. Är det fel att kalla det för antisemit? Ja, det är alltså en kommunistisk uppfattning av saker och ting, eller rättare sagt kommunistisk propaganda. Mm. Jag citerar ju i början av min bok en sovjetisk källa. Just det, den är väldigt bra. Den är mycket bra källa. Det är nämligen Sovjetunionens kommunistpartis centralkommittés föreskrift. Och det publicerades 1943 under andra världskriget. Och jag citerar här. Medlemmar och frontorganisationer måste oupphörligen besvära, misskreditera och uttrycka sig nedsättande om våra kritiker. När motståndarna blir alltför irriterande, stämpla dem då som fascister eller nazister eller antisemiter. Kopplingen kommer efter tillräcklig upprepning att bli ett faktum i det allmänna medvetandet. Det säger ju allt. Och
Då är det klart att biblioteken inte ville köpa in det här. Till exempel Stockholms stadsbibliotek har vägrat vid upprepade tillfällen att köpa in det här. De vill inte att läsaren skulle få välja sina böcker. De vill, dessa politruker skulle jag kalla dem för, dessa politiska politruker vill välja vår litteratur åt läsarna. Va? Så det är motbjudande, tycker jag. Och bokhandeln har saboterat. Såklart, eftersom jag har blivit svartlistad överallt. Jag får inte komma till tals, jag får inte hålla föredrag, jag får inte göra något i Sverige, jag får inte visa mina filmer. Ja, filmhuset, ja, exakt. Mina genmälen publiceras inte. Man har fritt fram att svartmåla mig, att smutskasta mig, förtala mig. Jag har inget skydd. Och då personerar man ut den leninistiska sanningen, alla människors lika värde. Men jag har inget värde. Det är ju precis den leninistiska sanningen, eftersom enligt Lenin så hade de politiska motståndarna inget värde alls. Så att det är beklagligt, men det har inte stoppat bokens popularitet, inte ens i Sverige. Och folk har varit mycket intresserade, och nu när många har redan hunnit läsa igenom boken, de har hört av sig och sagt, vilken fantastisk bok. Ja. Och det är det. Alltså den estniska recensionen första gången sa ju, det behövs egentligen ett helt institut för att samla alla dessa fakta som du har samlat. Och jag brukar säga att det är som ett tryffelsvin när det gäller källor som är gömda. Just det. Jag vill upp dem. Ja. Och dessutom kan du bra ryska. Så den där boken är ärlig historieskrivning som borde finnas i varje svensk skola. Det tycker jag med, eftersom om man läser igenom den här boken så börjar man orientera sig i dagens värld. Jag minns en läsare i Göteborg som undrade, varför behöver vi veta någonting om saker och ting som hände för 100 år sedan? Ja, då svarade jag, därför, för att du skulle kunna orientera dig i dagens värld. Och de hemliga nätverk som du gräva fram till ljuset, de har ju makten än idag. Oh, ja. Det är de som styr och ställer bakom kulisserna inom EU. Det är samma krafter. Och här kan jag ju citera Alexander Solzhenitsyn, som i en intervju i Moskva i början, det var 2007 eller någonting sånt, eller 2006 någonting sånt, då sa han att mitt land har drabbats av den största olyckan och den mest vidriga brott som har förövats och jag överdriver definitivt inte, skrev Solzhenitsyn. Och så sa han, men hela världen har nästan aldrig hört talas om det här. De känner inte till det här. Men det beror på det att de västerländska medierna är i förövarnas händer. Man mäter med två måttstock. Om nazisternas fruktansvärda eldåd vet vi nästan varenda detalj. Där skickas allt till skolor och hem till hushåll och så vidare. Men det finns inget nazistiskt regim längre idag. Men det finns flera kommunistiska länder som man slickar hela tiden. Ja. Och det som händer i Nordkorea är motbjudande. Ja, i folk, också. Ja, och folk svälter. Ja, och det är massor med koncentrationsläger. Ja. Slavarbete för 0 kronor i timmen i Kina som förstör våra jobb. Och glöm inte Kuba. Och Castros vidriga regim. Ja. Nu är det hans bror som har tagit över ledningen. Ja. Så man lär sig definitivt någonting för dagens samhälle ur de här historiska informationerna, oh, ja, som du framlägger.
Just det. Och därför är det väldigt viktigt att läsa boken och förstå hur det egentligen går till. Och också vilka finansiella strömmar som upprätthåller önskan. Ja, det var en planerad finansoperation för att plundra Ryssland. Mm. Och tillgångarna hamnade först och främst på Wall Street. Wall Streets banker finansierade bolsjevikerna. Ja. Det kommer ju fram ur amerikanska dokument. Och sen var det ju de tyska pengarna. Just det. Beklagligt nog i svenska historiska källor har man skrivit om att Lenin fick hjälp av Tysklands kejsare. Det är fel. Kejsaren kände inte till något. Det gjordes bakom hans rygg. Ja, Warburg var väl... Just det, exakt. Och sen var det ju generalstaben som planerade det hela, men det organiserades ju inom frimurarlogerna, såklart. Men där kan man ju säga till en viss ursäkt, man ville slippa tvåfrontskriget och det första världskriget. Och man kunde inte förutsäga dessa följder. Nej, det kunde man inte. Just det. Några sådana tyska politiker som var med om det här har medgivit att vi hade ingen aning om vilken katastrof det skulle bli. Ja. Men även svenska bankirer, Olof Aschberg, farfar till Robert, tvättade bolsjevikernas pengar. Och det var pengar och rikedomar som man hade stulit. Alltså man hanterade stöldgods. Det handlar om häleri, grovt häleri. Mm-hmm. Och det hände ju ingenting. Det skickades vidare till USA, förresten via Indien, som det kommer fram av amerikanska tidningar och som jag också citerar. New York Times till exempel uppger detta. Så det är mycket intressant material som jag har presenterat, och då kommer alla dessa uppgifter från ryska källor, amerikanska källor, tyska källor, svenska, norska, finska, estniska och franska, italienska, spanska och så vidare. Massor av källor. Och såklart kinesiska källor, serbiska källor och så vidare. Så att det är en cocktail, kan man säga, av olika uppgifter. Och man får en helhetsbild. Den bild som många böcker saknar. Precis. Och jag lärde mig när jag läste din bok första gången, jag tror jag fick den till gåva 1997 eller något sånt, att USA och västvärlden hade kunnat störta kommunistregimen i Sovjetunionen vilken dag som helst om de hade slutat leverera teknologi och pengar. Just precis. Varje dag. Just det. Så supportades önskan på det viset. Ja. Och det är bara en enda tidning i hela landet som har meddelat att min bok har publicerats och gjort en kort intervju med mig. Och det är Nya Tider. Ja, de är bra. Och då publicerades det, den här intervjun och lilla recensionen under rubriken Jurilinas historiska bok publiceras på nytt. Och den är välskriven, måste jag säga. Och jag hörde från redaktionen att en djupare recension är på väg. Bra, utmärkt. Mm. Det är verkligen viktigt att denna information sprids. Mm. Och du går ju väldigt djupt in i en hemlig orden som sen tog över frimureriet, nämligen Illuminaterna som grundades i Tyskland 1 maj av alla dagar 1776. Och där säger ju många, även Dan Brown med sin kända roman, ja, det är historia, de finns inte längre. Jag anser att de finns fortfarande. Jag har kunnat påvisa att de fortfarande existerar. Den första Illuminatledaren var ju Adam Weishaupt. Och hans rekommendation var ju mycket enkel. Efter det att orden blev förbjuden 1786
så Bayern, i Bayern, just det, i Ingolstadt, just det, så rekommenderade han att uppträda under falska namn, under andra namn, vilket man började göra också. Och då hette det läsesällskap och sådär. De fanns över hela Tyskland och sådär. Det är mycket intressant att i moderna källor, däribland i norska källor, står det klart och tydligt att läsa illuminaterna agerar underjordiskt idag. Numera är det mycket lättare att få fram dokument ur arkiv. Så var det inte fallet 1994. Jag har kunnat presentera en hel del mycket intressanta statistiska uppgifter. Ett exempel. Jag skrev i min första utgåva av denna bok att Lenins närmaste medarbetare Grigori Zinoviev hade ju skrutit: vi är kapabla att utplåna en hel samhällsklass, sa han. I juli 1917 så fanns det i Ryssland 200 000 adelsfamiljer. I juli 2013 så publicerades det mycket intressanta uppgifter om hur många ryska adelsfamiljer finns kvar idag. Och då har man räknat in även sådana familjer som bor i Frankrike till exempel, som just exakt som kunde komma undan. Och då publicerade man mycket skrämmande uppgifter. Det finns kvar 2000 adelsfamiljer. Det vill säga 99% är borta, utplånade. 1% finns kvar. Så att Zinoviev hade rätt. Han överdrev definitivt inte. Ja, de var ju en mästare i att förinta människor och att tortera människor. Hela folkgrupper. De massakrerades, och de som försökte göra motstånd när man först började förstöra deras kultur under beteckningen kulturell terrorism, och uttrycket myntades av Georg Lukas, som var en bolsjevikledare i Ungern under Sovjetrepubliken där 1919. Så först förstörde man kulturen, och sen började man utrota folk. Och de som bjöd motstånd, de kallades för rasister. Och Lenin uppmuntrade det här. Och vad hör vi idag? Lenins älsklings skällsord. Rasist. Om du kritiserar någonting som makthavarna inte gillar. Det är vidrigt, tycker jag. Så därför kan jag verkligen säga att Sverige styrs av olika slags marxister. Det är moderat marxister, liberal marxister, social marxister, miljömarxister. Miljöpartiet är ett av de värsta som finns. Man kan kalla partiet för vattenmelonerna, nämligen gröna utanpå, röda inuti. Ja, just det. Det är sant. Vad är det mer du har hittat i nya fakta som dök fram? Jag hörde från dig att de hade vidriga tortyrmetoder som man aldrig hört talas om tidigare. Terrororganisationen Tjekan, den hemliga polisen, och Tjekan betyder ju Chirsvetjajnaja komissija, extraordinära kommissionen. Den utförde alla dessa övergrepp och terroristiska handlingar mot befolkningen. Och de gav ut sina tidningar, inte bara i Petrograd, men också i Moskva, Odessa och så vidare. Vi avrättar inte folk, vi har inte dödsstraff, men vi avlägsnar de som står i vägen för att bygga upp den nya arbetarstaten.
Sådana uttryck använde man då. Och det mycket intressanta är just det att i början av 30-talet under Stalin så var det förbjudet att inneha eller sprida Tjekans tidningar från 1919-1920. De medgav alla vidrigheter. Just precis. Och då gjorde de det för att skrämma folk. Just precis. Mm. Du berättade någonting om att de kokade folk levande. Just precis. Det var en sedvanlig metod på olika håll, inte bara i Odessa där man gjorde det, och det kunde man läsa då i Tjekans egna tidningar. De hade tre olika tidningar. Det röda svärdet, den röda terrorn till exempel. Så heter en tidning? Ja, tidning. Ja, deras tidning. Den röda terrorn? Den röda terrorn, ja. Så heter den. Ja. Och sen förstås Tjekans veckotidning. Den tredje tidningen då. Men det var också en ganska ökänd metod även i södra Ryssland, nämligen i staden Voronezh. Mm. Och du kommer med mycket intressanta avslöjanden angående Karl Marx, som jag alltid har hyllat så mycket. Ja, man påstår ju att han var en liberal person och ville inte ha terror, och man har missbrukat hans lära, man har missförstått honom. Så inte fallet. Jag citerar honom där han uppmanar sina lärjungar att använda våld. Och han skrev ju: jag är för terrorism. Så han var terrorist, den saken var klar. Och han var så besviken då man rapporterade till honom att en terrorist hade misslyckats med att döda Bismarck. Han blev rasande. Så det visade ju en hel del. Och sen förstås berättade jag mycket hemska saker om Lenin, som var en oerhört sadistisk psykopat. Får jag bara flika in med Marx, för det vet många inte heller, att han var ju en bankmarionett, Rothschild styrde honom. Just det, finansierade honom, exakt. Han manifestet på uppdrag av Rothschild bankhuset, och han förföljde i London alla ekonomiprofessorer som pekade mot Rothschild och bankirerna, och istället la han fel fokus på de onda företagsledarna, kapitalisterna. Oh, ja. Och teg om alla brott som bankerna begick, för det här pyramidspelet som bankerna håller på med idag fanns ju redan i England på hans tid, och kritiserades, och Karl Marx kvävde denna kritik. Ja, och hans kamrat Bakunin, den sedermera ökände ryska anarkistledaren, som också var frimurare. Han avslöjade ju att Marx hade den ena foten i arbetarrörelsen och den andra foten i bankväsendet. Och då bröt Marx med honom. Och så hade han aldrig en fot i en fabrik. Nej. Nej, han avskydde arbetare. Han var inte ens i ens. Nej, nej. Han tyckte att de var smutsiga och hemska varelser. Obildade och, ja. Och en annan ikon är ju fortfarande Lenin. Och där drar du också fram den falska masken. Mm. Men det är mycket intressant att många arbetare kanske inte var så utbildade, men de var bildade. Många studerade på egen hand, och då blev de mycket bildade och belästa. Så att då kunde de följa en diskussion, och Marx avskydde sådana arbetare. Och Lenin var inte alls en positiv människa. Nej, jag skulle säga att en av de vidrigaste massmördarna i vår tid. Mm.
Och jag ger massor av exempel på hans vidrigheter. Mm. Och han levde ju lyxliv utomlands medan han befann sig i landsflykt. Mm. Så det är också mycket intressant. Och såklart Lev Trotskij. Ja. Som vi vet så lite om. Ja. Men jag citerar honom flitigt. Hans uttalanden om konsten. Att konsten måste kontrolleras helt och hållet. Och såklart hans ökända uttalande om politisk korrekthet. Mm. Men vad är det för någonting? Det är ju nonsens. Att man har övertagit ett trotskistiskt uttryck idag. Mm. Och viftar med det vid varje tillfälle. Inte bara i USA sedan 1950-talet men även nu i Sverige hela tiden. Det är ju en skandal eftersom i en demokrati finns inte någonting sånt som politisk korrekthet. Allting är korrekt som inte strider mot lagen, eller hur? Så att det visar att det är nonsens. Mm-hmm. Och man kan inte bygga ett samhälle på nonsens. Nej, exakt. Sen har du väldigt intressant information hur hela första och andra världskriget sattes igång av de här hemliga krafterna som också låg bakom kommunismen. Just precis. Det beskriver jag och sen kommer jag fram till mycket sensationella uppgifter om andra världskriget. Mm. Och med hjälp av ryska dokument, först och främst ryska dokument från försvarsstabens arkiv visar hur saker och ting egentligen låg till. Mm. Och presenterar några mycket intressanta dokument. Så som den sovjetiska parlören för sovjetiska soldater som skulle ha fått order om att marschera in i Tyskland. Mm. Och det var då en rysk-tysk parlör. Var inte rädd, snart kommer Röda armén. Och så forskade du fram dokument att stridsvagnarna hade utrustats med däck, med hjul. Oh ja. Att kunna rulla på de tyska motorvägarna. Oh ja, det kommer också fram här. Och motsvarande uppgifter hur många stridsvagnar som Sovjetunionen hade och hur många som Tyskland hade. Och Tyskland var inte alls upprustat. Det var en nödoperation för att rädda. Inte bara Tyskland, Hitler råkade rädda hela Europa från en säker undergång. Mm. Så under Nehmen Barbarossa var en slags nödvärnsreaktion från Hitlers sida för att förekomma... Just det, för att förekomma den planerade militära operationen Krasa, Oskar, från Stalins sida. Mm. Mm, det stämmer. Och alla de här sovjetiska tanksen, det var ju amerikanska konstruktioner egentligen. Ja, just precis. Och hela den sovjetiska tunga industrin byggdes upp med hjälp av amerikanska pengar. Mm. Och med amerikansk teknisk support. Mm. Amerikanska ingenjörer, amerikanska arbetare. Man lockade till Sovjetunionen drygt 100 000 amerikanska arbetare. Eftersom man hade ju avlivat sina egna duktiga arbetare. Och arbetskraften räckte inte till. Och efter kriget var det ju svårare att locka människor till Sovjetunionen. Då övergick man till en annan metod, nämligen man började kidnappa västerlänningar, också på Östersjön, svenska till exempel. Och de fördes mot sin vilja till Sovjetunionens olika slavläger. Och det handlade om miljontals människor. Och det beskriver jag i detalj. Mm. Vilka läger, vilka personer, vilka öden det handlade om och vad som hände med dem. Och du skriver i slutet av boken om våldtäkten mot de baltiska staterna som ju absolut inte var på något sätt provocerande eller antisemitiska eller någonting. Nej, utan man ville använda dessa stater som baser.
att gå sen vidare mot Sverige och mot andra länder i Europa och erövra dem, ockupera dem, införa kommunism där. Och man har begått fruktansvärda brott och övergrepp i de baltiska länderna. Oh, ja. Det beskriver jag också i detalj. Dessa metoder var fruktansvärda. Mm. Man har aldrig hört talas om det här. Ja, precis, och ingen har ställt sig svars. Ingen har bett om ursäkt för det. Tänk bara på det, hur många värdefulla böcker som brändes på bål faktiskt i Estland. Mm. Sådana fakta tar man inte med i bokbålspropaganda, va? Ja, i ja. Västvärlden. Va? Aldrig. Mm, det är sant. Och vad som också är intressant är att Stalin blivit mördad. Det vet inte alla heller. Nej, det lägger jag fram på olika sätt. Också den person som var ansvarig för mordet har erkänt det här inför sin släkting från USA. Och nu har det kommit flera böcker, till och med i Finland publicerades en bok som heter Mordet på Stalin. Så att det, förgiftade honom. Man förgiftade honom, just precis. Mm. Sverige förvandlades delvis till en ledningscentral. Mm. Bolsjevikerna opererade härifrån. Man försåg Lenin med pengar just via Nya banken i Stockholm. Och Nya banken tillhörde ju Olof Aschberg, som några kanske vet. Mm. Men du beskriver också om tidigare historier att det var frimurare från Grand Orient i Paris som mördade Gustav III som äntligen hade befriat Sverige från främmande maktsinflytande. Och att de jagade iväg hans son. Och det var därför det blev en fransk marschall. Mm. På svensk tron, därför att det var en fransk frimurarkonspiration mot Sverige. Mm. Det är en viktig sammanfattning då, som tar upp okända fakta om Lenin, som du påpekade, mordet på Stalin i mars 1953, vad som hände sen. Man vet ju inte, allmänheten vet ju inte att Stalin var delvis störtad innan han mördades. Han var inte generalsekreterare. Många tror ju att han dog som partiets generalsekreterare. Så är inte fallet. Partiets generalsekreterare hette Malenkov. Redan hösten 1952. Och efter Stalins död så tog Nikita Chruschtjov över, som blev den tillfälliga partiledaren fram till september, då hans position liksom fastställdes. Mm. Och då blev han Sovjetunionens Sovjetunionens kommunistpartis första sekreterare. Han avskaffade beteckningen generalsekreterare, så han blev första sekreterare. Och Leonid Brezhnev återinförde den här beteckningen generalsekreterare. Han tyckte att det låter mycket bättre än första sekreterare. Så det är sådana intressanta detaljer som jag tar med i boken. Och en övergripande sanning i boken är ju att du städar upp med alla lögn som jag har lärt mig i skolan. Att den franska revolutionen, den ryska revolutionen utgick från folket som var så missnöjd. Ja, nej, det utgick från storkapitalet. Och först och främst från... En liten klick? Just det. Från en bred massa. Nej, och först och främst från utlandet. Ja. Från det främmande makter som agerade och tjänade pengar, förstås. Det var en enorm finansoperation. Man tjänade pengar på andras lidanden. Och det vill säga, det var psykopaterna som agerade. Alltså 1% av befolkningen är psykopater, men det var alltså de främsta psykopaterna, en mycket, mycket liten del. Mm. Av psykopaterna. Och här kommer också bokens titel in, Skorpionen. Det kanske du kan kort
förklara? Ja, bolsjevikernas maktövertagande. Egentligen var det ju en frimurargruppering som kallade sig för bolsjeviker. Och sen, och det var 1917 då. 1918, den 8 mars 1918, så döpte Lenin om partiet. Och då blev det plötsligt Sovjetrysslands kommunistparti. Mm. Och Lenins parti tog över makten mellan den 7 och 8 november 1917. Mm. Under skorpionens tecken. Alltså astrologiskt. Astrologiskt, ja. Solen befann sig i mitten av skorpionens stjärnbild. Mm. Och det beskriver jag lite närmare vad det betyder, både symboliskt och astrologiskt, eftersom dessa frimurar bolsjeviker trodde på astrologi faktiskt, och jag utpekar deras främsta astrologer som hade ställt ett horoskop på sovjetmakten faktiskt, och så vidare. Allt sånt är okänt för den bredare läsaren. Ja, du skriver att de väntade till och med under revolutionen några timmar för att klockslaget skulle vara rätt. Just precis. De väntade bakom dörren till Malakitsalen där den provisoriska regeringen satt av någon anledning i Petrograd. Mm. Och väntade. Och väntade. Tills Vladimir Ovsejenko sa, nu är det dags. Och då marscherade de in. Och Antonovans Ovsejenko sa så här: mina herrar, er tid är ute. Och sen sa en annan rödgardist, ja, våra representanter har ju kommit överens med era representanter. Vad är det för kryptiskt uttalande? Det har jag också tagit med. Och sen officiellt greps de. Men mycket, mycket konstigt, ganska snart var de försatta på fri fot igen. Så det var ett spel för gallerierna. Och i sovjetiska encyklopedier hittar vi många namn i den sovjetiska maktapparaten efter bolsjevikernas maktövertagande. Eftersom de var höga med frimurare. Ja. Hela bunten. Och det var också intressant hur du beskriver att mordet på tsarfamiljen var ett kabbalistiskt ritualmord. Mm. Det vet inte alla heller. Nej. Man hittade kabbalatecken. Man hittade dem, och man hittade också texter på som var skrivna på väggen. Så det är mycket intressanta saker. Det här ämliga tecknet då, som vi ser här då, betyder, här offrade tsaren på order av de hemliga krafterna för att förinta staten. Detta meddelas alla folk. Jag har ju gjort en film som bygger på denna bok. Filmen heter I skuggan av Hermes. Där så hade man fotograferat kommunistsoldaternas offer i Wien medan Sovjetunionen ockuperade en del av Wien och en del av Österrike. Mm. Så dessa bilder är ju unika. Mm. Folk har inte sett dem. De har aldrig hört talas om att Sovjetunionen härjade i Österrike från 1945 fram till 1955. Ja. Så att, det är mycket intressanta saker. Såklart berättar jag om den kinesiska kommunismen. Som också fick hjälpa för USA. Oh ja, och att hur de kinesiska kommunisternas favoritmetod var att äta upp sina fiender.
De anordnade människoköts banketter. Ja, de hade kannibalism på grund av svält också. Ja, det kom senare. Mm. Det kom senare. Eftersom under det så kallade stora språnget, då framkallade man en svältkatastrof utan like. Och de siffror jag publicerade i den första upplagan visade sig vara mycket blygsamma. Mm. Nu har västerländska professorer som har fått tillgång till kinesiska arkiven tagit fram helt andra siffror som är mycket högre. Och jag har presenterat dessa uppgifter. Så det handlar om miljontals och miljontals, uppemot 50 miljoner människor. Fruktansvärt. För att inte glömma alla som dog i den hungerslöden i Ukraina, som var konstgjort. Just det. Jag publicerar Lenins telegram, hur han delegerade det hela. Att han ville att alla livsmedel skulle transporteras bort från Ukraina. Och då sa han, betonade han alla, det vill säga 100%. Till 100%. Så att, ja, det är en hemsk läsning. Man måste ha starka nerver, det förstår jag. Och det var mycket svårt för mig att skriva boken. Det var känslomässigt oerhört svårt. När jag skrev den första upplagan så led jag oerhört känslomässigt och blev nästan sjuk. Det förstår jag. Jag hade fruktansvärt mycket negativ energi som berörs där. Men de måste dras in i ljuset. Ja, för att det inte skulle upprepas. Ja. Så att man inte kan föra oss bakom ljuset igen. Precis. Har du avslutningsvis någonting du vill tillägga? Ja, att folk skulle ta reda på vad som finns i boken då. Och återberätta för sina vänner, för sina nära, rekommendera boken, eftersom alla som kommer att läsa den får en otrolig chock. Deras världsbild kommer att rasa ihop som ett korthus. Och såklart, hela den här boken visar en annan verklighet. En verklighet vi inte har blivit vana vid. Nej, som man har undanhållit för oss med flit. Just precis. Och om man känner till det här så kan man orientera sig i dagens värld. Det var mycket intressant som en holländsk advokat skrev till mig efter att han hade läst denna bok. Han skrev så här, att efter jag hade läst den här boken och började titta på TV-nyheterna igen, så kunde jag se ett samband. Jag kunde förstå vad är det som menas. Innan dess förstod jag ingenting. Ja, det är en nyckel i den här boken, det är sant. Ja. Det är klart. Hur kan man få tag i den? Vad kostar den? Boken kostar 380 kronor. Inklusive porto, ja. Den är mycket tung bok. Då måste man vända sig till min hemsida. Boken sprids inte via bokhandel. Stort tack, Jiri, och stort tack för allt arbete du har lagt ner och civilkurage att du vågar nämna obekväma fakta. Därför att i långa ämnen så hjälper det väldigt många människor. Jag hoppas det, eftersom jag tycker att det är min skyldighet att berätta det här, trots att det medför stora risker och mycket stora uppoffringar, eftersom man har förföljt mig på grund av denna bok och även mina andra böcker och mina filmer. Men du är ju ett autentiskt vittne från den hemska tiden, ja. Estland våldtogs av Sovjetunionen. Ja, det var fruktansvärt att växa upp som barn i ett kommunistiskt samhälle. Det var tortyr i sig. De rövade bort din pappa.
Jag förlorade min pappa, ja, under den kommunistiska terrorn. Sen tog de bort ert hus, ni fick bo på gatan. Just precis. Alla hemskheter. Mm. Tack, Jiri. Ja, tack.